heter Andersson. Bara Andersson? Nej, Erik Andersson, you know. Jag kom över där på ett ungefär för att göra en big karriär. Jag sa till Andersson. Vilken Andersson? Till Erik Andersson, you know. Gamla USA, det behöver dig. Så här har ni en story om mig. För det var jag som gav ju Louis Brooklyn lärde Fred Astaire att dansa stepp. Och av mig fick käften sin berömda käpp. Oh, what a big boy. Säg varför ritter inte Greta Garbo sig. Jo, för ännu hoppas hon på mig. Hon har friat ofta, men jag har sagt nej. Oh, what a big boy. Al Capone och Dillinger hos mig har vuxit upp. Så själv smidde ni väl planerna till varje gangsterkupp. Oh no, men min sista valen här i USA så sa Roosevelt take it. Jag sa nej, om du inte klarar det så ring till mig. Oh, what a big boy. Ja, så blev Andersson. Bara Andersson? Nej, Erik Andersson, you know. På ett enkelt sätt, ja det går ju lätt. Till Amerikas man nummer 1. Så Mr. Andersson. Mr. Andersson? Ja, Erik Andersson, you know. I Columbus Board gjorde snart 4 år. Det är konstigt så enkelt det går. Ni har själv byggt alla bilar på ackord. Kanske rent av ni är Henry Ford. Han fick aldrig leka på våran gård. Oh, what a big boy. Alla rödskinn flydde inför er attack. Ja, ni liknar faktiskt Texas Jack. Han var min elev i Oklahoma Crack. Oh, what a big boy. Säg, har ni läst Jack Londons verk? Nej. Till dem stod jag modell. Så, kanske var det ni som höll ett tal åt Wilhelm Tell. Oh no, men Big Apple har jag ändå hittat på. Och Black Bottom Charleston lika så. Ja, som hobby är det ganska skoj då. Äsch, Oh, what a big boy. Oh, what a big Oh, what a big. Oh, what a big boy.